Varmt välkomna till vårt årliga uppmärksammande av Europadagen. På tema demokrati och framtid så uppmärksammar vi i år Europadagen och som infaller den 9 maj. Vi ska ha en livesändning med 5 webbinarier och vi ska bland annat lansera EU:s framtidskonferens. Vi ska ha en digital medborgardialog mellan ungdomar och EU-toppar och vi ska också få lyssna till de politiska ungdomsförbunden som ska debattera och prata om sina EU-visioner. Dessutom så ska vi samtala om hur demokratin mår idag och hur framtidens inre marknad ska vara. Och sist men inte minst så ska vi dela ut en utmärkelse till årets europé. Och vi som anordnar den här dagen har gjort det över 10 år tillsammans. Det är en stor grupp av arrangörer som står bakom det här. Och det är EU-kommissionen i Sverige, Europaparlamentets kontor i Sverige, Sveriges kommuner och regioner, LO, TCO, Svenskt Näringsliv, Regeringskansliet och SIEPS, Svenska institutet för Europapolitiska studier samt Kommerskollegium. Och jag heter Göran von Sydow och är från SIEPS och ska försöka moderera den här dagen tillsammans med Karin Flordahl. Ja, och jag jobbar till vardags på Sveriges kommuner och regioner med just EU-frågor. Nu tänkte jag också innan vi kör igång att jag skulle säga några rader om våran chatt. Man kan ju chatta både här i den här sändningen och man kan också chatta eller ställa frågor och kommentarer via Facebook-sändningen. Och det får man hemskt gärna göra. Dock kan vi inte lova att vi kan svara på alla frågor och kommentarer i direktsändningen. Men vi lovar att vi ska göra vårt allra bästa för att se till att alla får svar under dagen. Det var väl det som vi ska säga så här innan. Vi kör igång. Ja. Så varmt välkomna. Då kör vi igång. Ja, som sagt, igår så lanserades då en konferens om Europas framtid. Och det gjordes då inom ramen för Europadagens högtidlighållande. Och den här konferensen ska pågå i knappt ett år och ge möjligheter till dialog, samtal och diskussioner om vad medborgarna vill med EU-samarbetet och med Europa. Och det är ett starkt fokus just på deltagande och olika sätt att kunna komma i kontakt och ge uttryck för sin egen vilja. Men bakom konferensen och styr den så gör ju de tre institutionerna. Så vid gårdagens lansering så presenterades den här konferensen av ordföranden i kommissionen Ursula von der Leyen, Europaparlamentets talman David Sassoli samt det roterande ordförandeskapets ordförande just nu då, som är den portugisiske premiärministern Antonio Costa. Och nu ska vi få en svensk lansering av denna framtidskonferens. Och vi ska då få lyssna till företrädare för dessa institutioner men som är svenska företrädare på samma gång. Och vi har med oss Sveriges EU-minister Hans Dahlgren, Sveriges EU-kommissionär Ylva Johansson samt Europaparlamentarikern Karin Karlsbro. Och de ska var och en få presentera sina tankar om framtiden inom EU och också denna framtidskonferens som sådan. Och med det så är jag väldigt glad att få lämna över ord och bild till Sveriges EU-minister Hans Dahlgren. Göran, och tack för inbjudan att delta i den här firandet av Europadagen. Det är ju fantastiskt bra att vi just denna dag kan starta äntligen den här betydelsefulla konferensen om Europas framtid. Ett utmärkt tillfälle både att sprida kunskap om EU men framförallt att få till stånd en dialog mellan medborgare runt om i vår union om alla de frågor som vi försöker hantera genom det europeiska samarbetet. Och på det sättet så tror jag vi kan också stärka inte bara medvetenheten om vad EU håller på med utan framförallt få fram mera uttalade åsikter om vad unionen bör göra framöver. Och det i sin tur kan ju ge större inflytande, större delaktighet i samhällets utveckling och därmed också bidra till att stärka tillit till vårt demokratiska system. Nu kommer ju inte det här av sig självt. Jag tror att det krävs väldigt mycket engagemang för att nå dit, både på europeisk nivå och här i Sverige. Vi politiker bär ett stort ansvar för det här, men också staten, de politiska partierna, kommunerna, regionerna. Och sen har vi också arbetsmarknadens parter som kan ta ett stort ansvar, hela civilsamhället förstås, skolorna, utbildningsverksamheter och alla möjliga slag. Men det fina tycker jag är att jag har märkt i alla fall ett stort intresse runt om i Sverige för att vara med
och forma Europas framtid. Jag har rest runt till många skolor under de senaste 2 åren, från Umeå till Malmö, mest digitalt förstås det senaste året, vilket faktiskt har funkat ganska bra. Och jag tycker att jag har mött ett engagemang hos unga människor som verkligen, ja, det har fyllt mig med optimism inför framtiden. Så att fortsätta med en öppen dialog om EU i Sverige och i synnerhet med unga människor, det ligger verkligen mig varmt om hjärtat. Och få fortsätta prata om EU, men framförallt att få lyssna på ungas frågor och synpunkter kring de här utmaningarna som vi står inför. Och jag är verkligen glad att konferensen nu är igång, för att den kommer att ge möjligheter att fördjupa den här diskussionen. Det är ju en viktig målsättning med konferensen att vi ska nå ut brett i samhället och kanske särskilt till de grupper som inte annars är med i så mycket debatt kring de här europeiska frågorna. Vi har som ambition att nå ut till så många som möjligt och resonera om mervärdet med att vi är med i EU. För jag menar, hela grundidén med den europeiska unionen, det var ju att skapa fredliga och starka band mellan nationerna. Det var genom det här nära samarbete och genom mycket utbyte mellan nationsgränserna. Ja, då skulle det helt enkelt inte vara möjligt att starta krig mellan oss. Det är det grundläggande syftet med hela unionen. Men vi har också andra. Den inre marknaden, vår ekonomiska tillväxt, hälsan våran, välfärden, säkerheten. Ja, allt det här påverkas av att vi är med i EU och hur EU tar sig an de här gränsöverskridande frågorna. Sen mer än ett år så har ju en hel värld vänt upp och ner på grund av pandemin. Men under mer normala omständigheter så kan vi ju röra oss fritt över gränserna inom EU. Och det hoppas jag att vi snart kan återgå till. Att vi kan arbeta och bo och studera i vilket EU-land som helst. Och att varor och tjänster kan flöda fritt över gränserna. Jag menar, listan är ju väldigt lång över alla fördelar som finns med ett medlemskap. Jag är själv övertygad om att vi tar bättre kontroll också över vår tillvaro gemensamt, tillsammans med andra, än om vi skulle isolera oss och dra oss undan. Men vi vet ju alla att samarbetet har ju inte varit friktionsfritt direkt genom åren. Det senaste decenniet har ju varit en hel del prövningar för EU. Eurokrisen, migrationskrisen, Storbritannien som har lämnat EU och så nu coronapandemin. Men jag menar att i efterdyningarna, efter alla de här kriserna, så har faktiskt samarbetet utvecklats. Det har gått framåt för unionen. För i vår strävan att övervinna alla de här gränslösa utmaningarna. Och jag tycker att gång på gång så har EU visat att det är inte så att ensam är stark. Styrkan ligger i det gemensamma samarbetet inom unionen och medlemmarnas möjlighet att resa sig ur kriser tillsammans. Jag menar också att under pandemin så borde medlemsstaterna kunna samarbeta till nytta för våra medborgare. Det gick väl så där, får man väl säga, i början av krisen med en del gränser som stängdes betydligt fortare än vad de behövdes. Men jag tycker att vi har funnit nya vägar att arbeta tillsammans nu. Flödena av varor och tjänster rullar på så smidigt som möjligt. Vi har köpt vaccin tillsammans. Och vi har med gemensamma krafter bidrag till forskning och utveckling av vaccin också i andra länder utanför Europa. Och så har vi de här skyddslagren och skyddsutrustning som byggs upp till exempel i Kristinehamn. Men vid sidan av pandemin finns det ju verkligen andra stora frågor att ta sig an. Klimat och migration, säkerhet och rättsstatens principer, det är några exempel på mycket viktiga frågor för oss. Som jag hoppas att diskussionen om Europas framtid ska fokusera på. Inte att vi behöver snacka om institutionella frågor och processer och procedurer eller ändra fördraget, utan vi ska tala om sakfrågorna. Vi har ju också i den här världsdelen alla möjligheter att göra EU världsledande för att få en grön och digital framtid och som kommer alla till del. Vi har möjligheter att, ska jag säga, vara en stöttepelare för demokrati och värderingsfrågor. Att slåss för en öppen och fri handel och för en omställning till klimatneutralitet som ett sätt att möta klimatkrisen. Så jag skulle vilja sluta här och säga välkommen till alla som vill vara med i den här konferensen och diskutera under det närmaste året. Jag hoppas att många vill engagera sig, anordna dialoger, delta i diskussioner, lägga upp åsikterna på konferensens digitala plattform. Och när så många som möjligt gör detta, då är det också väldigt bra för demokratin, det är väldigt bra för EU och det är väldigt bra för Sverige.
Så välkomna. Tack. Nu är det dags att lämna över ordet till kommissionen och då till Sveriges kommissionär Ylva Johansson. Varsågod. Tack så mycket. God morgon allihopa och vad roligt att få vara med här idag. Jag tänkte faktiskt få reflektera lite kring hur jag ser på utmaningarna för EU nu. Och jag tänkte ta utgångspunkt i min portfölj, alltså mina ansvarsområden i kommissionen. Jag är ansvarig för allting som rör organiserad brottslighet, gränsöverskridande brottslighet, smuggling av människor, av vapen, av droger. Jag är ansvarig för brott som begås på nätet, till exempel barnpornografibrott eller sexuella övergrepp på barn som sänds över nätet. Det är otroligt stor omfattning på det brottet. Jag är ansvarig för allting som handlar om att bekämpa och motverka terrorism och radikalisering. Jag är ansvarig för att motverka både droghandel och droganvändning. Jag är ansvarig för arbetet mot korruption. Jag ansvarar för EU:s yttre gräns, hur vi gemensamt skyddar EU:s yttre gräns, hur vi utbyter information. Jag ansvarar för visapolitiken, vem som ska få komma in i EU. Jag ansvarar för Schengen och för samarbetet mellan Schengenländerna, vilka regler som ska gälla när man rör sig mellan de olika Schengenländerna. Jag ansvarar för polissamarbete. Jag ansvarar för informationsutbyte mellan rättsvårdande myndigheter. Jag ansvarar också för utbyte av information vid olika gränsstationer. Jag ansvarar för migration och invandring och integration. Jag ansvarar för både vissa regler för arbetskraftsinvandring, vissa regler ansvarar medlemsländerna för. Jag ansvarar för vilka regler som ska gälla för att man ska få stanna uppehållstillstånd länge i EU. Jag ansvarar för asylpolitiken, jag ansvarar för samarbetet med tredje land när det gäller migration och säkerhet. Jag har 6 myndigheter under mitt ansvar, bland annat Europol, Frontex och EU:s asylbyrå. Och om man tittar på de frågorna som jag ansvarar för så tror jag att det är väldigt få EU-medborgare som tror eller tycker att man klarar det här arbetet bäst själv. Jag tror inget medlemsland känner att man själv klarar arbetet mot korruption eller organiserad brottslighet eller att hantera migrationspolitiken eller bekämpa terrorism på ett bra sätt själv. Och jag tror alla tycker att det är en stor vinst att vi har ett Schengensamarbete och förhoppningsvis att vi snart kommer tillbaka till en fri rörlighet. Så det här är ett område där det finns, skulle jag säga, också bland vanliga människor, alltså inte bara bland de som är regeringar eller ledamöter i olika parlament, utan vanliga medborgare tror jag tycker att det här är områden där medlemsländerna behöver samarbeta mer och bättre och effektivare. Och då, alltså, man kan säga att det är områden där vi behöver mer EU faktiskt. Och när jag jobbar på de här frågorna så upplever ju jag hur vad det som förhindrar att vi har ett bättre samarbete i många av de här områdena. Och det är bristerna när det gäller rättsstatens principer. Det är brister när det gäller förtroendet medlemsländer emellan. Det är brister när det gäller ömsesidigheten och tilliten medlemsländer emellan. Och det är det som gör, till exempel så såg vi ju redan för ett år sedan när pandemin först kom till Europa. Många länder började stänga sina gränser på ett helt okontrollerat sätt som gav alla möjliga problem. Och inte minst såg vi det i Norden där vi har haft fri rörlighet, 60-65 år. Och plötsligt kunde man inte ta sig till jobbet som låg på andra sidan gränsen också i det nordiska samarbetet. Hur snabbt, när tilliten inte fanns tydligt, hur snabbt man kan förstöra mycket av det som är viktiga förutsättningar för vårt samarbete. Och jag ser det också när jag till exempel förhandlar lagstiftning med
ministerrådet och med Europaparlamentet, så kan det gå upp för att få ett bra samarbete, till exempel för att polisen ska få tag i digital bevis, vilket är jätteviktigt idag. 85% av alla polisutredningar innehåller och behöver bevis som är digitala. Och då kan det vara så att den beviset finns på en server i ett annat medlemsland. Och då behöver man snabbt kunna få tag i det beviset för att kunna fortsätta med sin utredning. Det har vi ett lagförslag om hur man ska kunna snabbt och enkelt för en polis i ett land eller en åklagare i ett land ska få tag i bevis från ett annat som finns på en server i ett annat land. Men då finns det rädsla att ska man ge tillåtelse för ett land att få tillgång till det som finns i ett annat land direkt. Vad händer om vi har medlemsländer som tar allt fler steg bort från öppenhet, demokrati, fri press och rättsstatens principer? Vågar vi lita på att ha ett tillräckligt starkt samarbete och utbyte av så känsliga uppgifter som det kan vara inom polisutredningar eller en sån sak som terrorism, hur man definierar terrorism? Vågar man lita på varandra? Och därför skulle jag säga att trots att min portfölj handlar om väldigt handgripliga saker om migration och polissamarbete, så är det som själva bottenplattan för allt vårt samarbete handlar om hur robust demokratin är i hela EU, hur robust rättsstatens principer, pressfriheten, friheten för och transparensen inom varje medlemsland. Och där har vi ju faktiskt sett att det är möjligt för medlemsländerna att gå i fel riktning. Och där är också uppenbart, tycker jag, att EU inte har tillräckligt skarpa eller effektiva verktyg. Nu försöker vi från den här kommissionen att skaffa oss fler verktyg. Ett sånt är att vi varje år nu gör en årlig rapport om tillståndet i varje medlemsland när det gäller just rättsstatens principer, men också mediefriheten när det gäller tillståndet med korruption till exempel. Och att vi nu med det nya återhämtningspaketet för att återhämta ekonomin under och efter pandemin, så har vi en ny mekanism som också ska ställa krav på att följa rättsstatens principer för att få del av EUs pengar. Och det här tror jag är viktiga steg, men jag tror också att vi behöver göra ännu mer. Och när jag tittar också på andra hot som jag ser, så är det om man tittar på den organiserade brottsligheten som ju då är mitt ansvarsområde. Så vet vi idag att den organiserade brottsligheten är allt mer effektiv. De är organiserade idag som stora multinationella företag egentligen. De är oftast aktiva i många länder samtidigt. De har flera underleverantörer. En stor majoritet av dem är inblandade, 80% i den legala ekonomin, finns i den legala ekonomin. En stor majoritet är inblandad i korruption. Och det är klart att det här är ju också ett hot mot våra samhällen och tilliten i våra samhällen. Och för att kunna bekämpa den organiserade brottsligheten så behöver vi tillit till varandra och till rättsväsendet, som i sin tur är beroende på av att vi har välfungerande och respekt för rättsstatens principer och demokratins principer. Så jag kommer tillbaka och jag tror att den stora utmaningen för EU, det är att säkerställa att vi har tillräckligt välfungerande demokratier, transparens, bekämpa korruption och har fungerande rättsstatsprinciper i varje medlemsland. Det är det som är själva grundfundamentet för de värden som den europeiska unionen vilar på och där vi behöver mer av EU och mer av tillit till varandra för att det ska fungera. Tack. Tack så mycket, Ylva Johansson. Nu ska vi lämna över till Europaparlamentet och då har vi Europaparlamentariker Karin Karlsbro med oss. Varsågod, Karin. Tack så mycket för inbjudan och möjligheten att vara här idag. Det här är ett viktigt samtal om demokratin och det är just demokratins framtid som framtidskonferensen handlar om.
När tankarna om det här projektet började ta form kunde ju ingen ana att gränserna mellan EUs medlemsländer skulle vara stängda och att de friheter som vi har tagit för givna under så lång tid skulle bli starkt begränsade. Pandemin har varit en prövning för vår hälsa, för våra liv, för vår ekonomi, men också för Europasamarbetet. När EU nu ska återstartas efter pandemin, då ska vi inte nöja oss med att återgå till det normala. Vi måste sikta högre. Men vad menar man då med att sikta högre? Ja, det beror ju såklart på vem man frågar, när man frågar och hur man frågar. Framtidskonferensen kommer inte att ge alla svar på dessa frågor. Men man skulle kunna jämföra den som att ta tempen på Europa. För att bättre förstå vad EUs medborgare förväntar sig av unionen idag och i framtiden. Detta är ju såklart ett behov som har funnits under lång tid, men det har blivit ännu mer påtagligt i skuggan av pandemin. Och vi lever ju i en tid där mycket av det som vi är vana vid har vänts upp och ner. Vissa förslag och idéer som kanske inte var aktuella och lämpliga för några år sedan kanske är precis perfekta för framtiden. Att vi behövde den här temperaturmätningen var anledningen till att den liberala gruppen, mittengruppen i Europaparlamentet som jag tillhör, var så pådrivande för att få den här konferensen på plats. Från Europaparlamentets sida så har vi varit noga med att det är inte EU och vi EU-politiker som ska styra innehållet i den här konferensen. Hela poängen är ju att det är deltagarna, medborgarna, civilsamhället, arbetsmarknadens parter, politiska partier, ungdomsförbund och ungdomsorganisationer som ska både sätta dagordningen och fylla konferensen med innehållet. Och ju bättre verktyg, digitala verktyg är vi ju beroende av i dessa dagar, ju bättre det fungerar, ju större engagemang och funktion kommer konferensen att ha. Det har parlamentet haft som ingångsvärden när vi har förhandlat och diskuterat och beslutat om vår syn på EUs framtidskonferens. Jag blev så glad när jag såg programmet för den här dagen att ni har med ett viktigt, riktigt ungdomsperspektiv. Och jag tror inte att man skulle kunna ha en sån här konferens utan att involvera unga människor. Misslyckas man med det, ja, då misslyckas man med intentionerna bakom framtidskonferensen. Det här kommer att vara en stor utmaning för oss politiker också, skulle jag vilja säga. Vi är ju vana att prata. Men nu är det dags att lyssna. För gör vi inte det, ja, då blir det här också ett misslyckande. Jag skulle också vilja säga att jag tycker att det är olyckligt att den svenska regeringen valde att föregå konferensen genom att gå ut tillsammans med ett antal andra regeringar och säga att konferensen ska inte diskutera EUs funktionssätt och våra institutioner eller kompetenser. Jag säger inte att den här framtidskonferensen måste mynna ut i några fördragsändringar. Men det är faktiskt medborgarna som ska sätta dagordningen. Det är medborgarna som ska vara fria att framföra den kritik eller de idéer eller de förändringsförslag som de vill se. Och begränsar man det redan från början så kommer det både, finns en risk att det både uppfattas att man stryper diskussionen och gör möjliga lösningar mindre realistiska. Och det vore väldigt olyckligt. Politiken blir ju
aldrig färdig. Sverige blir aldrig färdigt. EU blir aldrig färdigt. Man måste vara beredd att ompröva gamla lösningar hela tiden. Jag tror att en sån fråga som Europaparlamentets flyttcirkus mellan Bryssel och Strasbourg är en sån fråga som jag gissar kommer att komma upp på agendan. Och det vore ju olyckligt om vi redan från början sa att det är en fråga som vi inte kan och får diskutera eftersom det skulle kräva en fördragsändring. Som jag sa inledningsvis, vi står inför en enorm återstart och en chans att verkligen sikta högre för ett mer demokratiskt Europa. Och jag är genuint nyfiken att ta del av visioner och kritik, ris och rot kring EU-samarbetet. Skulle ni fråga mig vilka visioner jag har så skulle jag ha svarat att jag drömmer om ett grönare, ett mer jämställt och ett mer demokratiskt Europa. Och jag skulle vilja se svidande ekonomiska konsekvenser mot de som bryter mot rättsstatens principer och mänskliga fri- och rättigheter. Men någon annan kommer att svara någonting helt annat. Jag är väldigt nyfiken att följa resten av dagen. Inte minst vad de unga i panelerna kommer att ha att säga. Men jag ser också fram ett år där jag kommer ägna mer tid att lyssna än att prata. Tack så mycket.